One of the most powerful women on the planet. Och en av de mest kraftfulla kvinnor som finns på jorden. In my life had the most crazy background. I mitt liv hade den mest galna bakgrund. And I want to tell you her story because it's a story about a slave who became a daughter. Och jag skulle vilja berätta hennes historia, för den berättelse om en slav som blev en dotter. Do you want to hear her story? Vill ni höra hennes berättelse? She was the most pitiful, broken child I have ever seen. Hon var den mest ömkansvärda, nedbrutna barn jag någonsin har sett. I've been picking up dying children for 21 years. Och jag har liksom plockat upp döende barn under 21 år. I have never seen a child in such slavery. Men jag har aldrig sett ett barn som var under så stor bundenhet. So much pain, so much suffering. Så mycket smärta, så mycket lidande. My life is easy to see the slave. I mitt liv där jag bor så är det lätt att se Because vilka the som är slaves slavar. dying on the street corner. För att det är så tydligt, de dör i gatuhörnen. For 21 years, we've just gone and just find the slaves on the street corner. Och i 21 år så har vi bara gått omkring och hittat de som varit slavar som är döende på gatan. Nothing complicated, nothing huge and nothing mighty. Just stopping for one, seeing the one slave, one at a time. So, just a typical day for me. Så en typisk dag för mig. Sitting on the street corner. Sitter i ett gathörn. I've been doing it for 40 years. Jag har gjort det i 40 år. Sitting in the street. Suttit på gatan. Sitting in the dirt. Sitta där i smutsen. Just hanging with poor. Och sitting with the poor. jag har bara suttit tillsammans med de fattiga. So it's just a normal day for me. Så det var bara en helt vanlig dag för mig. And I was sitting. Och jag satt där. And I was waiting. Och jag väntade. And this little guy. Och så kom det en liten unge. I remember he came screaming. Och jag kommer ihåg hur han kom och han skrek. And I just rocked him. Och jag bara vaggade honom. That's what I do. I'm a hugger. Det är vad jag gör. Jag är en kramare. So I'm just rocking him. Så jag bara vaggade honom där. He just got shot. Och han hade precis blivit skjuten. So I'm rocking him. Så jag vaggar honom. And I'm checking out how deep the bullet wound. Och jag kollar hur djupt den här kulan hade gått i honom. Sweetheart, it's not that deep. Och jag sa, kära du, det är inte så jättedjupt. You need to stop stealing cars. Men du måste sluta och stjäla bilar. Because your feet don't reach the pedals. För dina fötter når inte ner till pedalerna. You're actually too small to steal cars. Du är faktiskt för liten för att stjäla bilar. So why don't we just change our professions? Så ska vi byta yrke. And so I'm just rocking him. Och så pratar jag så, jag vaggar honom. The day before he didn't call me mama, but that day he's like, Mom! Dagen innan hade han inte kallat mig mamma, men den dagen gjorde han det. Mamma! I'm just holding him. Och jag höll honom bara. Well, as I was hugging this little guy, men medan jag satt där och kramade den här lilla killen, I saw a little girl. Så såg jag en liten flicka. This little girl changed my life forever. Och den här lilla flickan, hon förändrade mitt liv för alltid. I have never been the same since this day. Jag har aldrig varit densamma sedan den dagen. I will never be the same. Och jag kommer aldrig bli densamma. Because she taught me about love that I didn't know. För hon lärde mig om kärlek på ett sätt som jag inte hade erfarit. By the time I met this little girl, I'd already been preaching this glorious gospel for 20 years. Och när jag mötte den här lilla flickan så hade jag redan predikat det underbara evangeliet om Jesus i 20 år. I thought I knew what love was. Och jag trodde jag visste vad kärlek var. I didn't know a thing about love. Men jag visste ingenting om kärlek. Until that little girl taught me. Tills den här lilla flickan lärde mig. She taught me. Hon lärde mig. With the most radical life I've ever seen. Med det mest radikala liv jag någonsin har sett. When I first saw her, när jag först såg henne, sitting with my little friends, hon satt där med mina små vänner, holding my little friends, och höll om mina små vänner. I saw her, så såg jag henne, and I saw her just looking at us. Och jag såg hur hon tittade på oss. He loved you first. Han älskade dig först. That's why you can go. Och det är därför som du kan gå. I still fortfarande didn't understand så förstår jag inte that kind of radical love. Den sortens radikala kärlek. Little girl taught me about it. Ända tills den här lilla tjejen lärde mig om den kärleken. First few weeks, de första veckorna, she'd roll on the ground.
She'd så roll, rullade hon på marken. Och screaming, hon skrek. full of pain, full of demons, full of torments. Full av smärta, full av plåga, full av demoner. Just pain Bara så mycket and smärta. hell. Och helvetet. I saw it. I saw it. Jag såg det verkligen. She would bite me, Och hon brukade bita mig. and God would say, Och Gud, han sa, just hold her. bara håll henne. So I'd hold her Så jag höll henne. with my eyes open, Med mina ögon öppna. just to make sure. Bara för att se till. I'd hold her. Men jag höll henne. I'd tell her how beautiful she Och was. jag sa om och om igen hur vacker hon var. She explained to me Men hon förklarade för mig why she sold her little body. varför hon sålde sin lilla kropp. Because she was hated. För att hon var hatad. She was hated by a witch doctor grandmother, and she was hated by her brothers. Hon var hatad av sin mormor som var en häxdoktor och av sina bröder. That little girl, Och den här lilla tjejen, one day she looked at me. en dag så tittade hon på She mig. looked at me with fiery Hon eyes, såg på mig med eld i sina ögon. burning dark brown eyes. Brinnande bruna mörka ögon. All her worms were gone, her scabies were gone, her pain was gone, Alla hennes sår var borta, hennes smärta var borta. her hatred was Och gone. hennes hat var borta. And I thought I was protecting her, Och jag trodde att jag hade skyddat henne. but I was the problem. Men det var jag som var problemet. Because when she looked at me För när hon såg på mig and she said, Mama, och sa, mamma, I want to go home, jag vill gå hem. I told her, no, Så sa jag till henne, nej, you're not going. nej, du ska inte gå tillbaka dit. You're not going back there. Du ska inte gå tillbaka They dit. tried to murder you because you had one leg. De försökte ju mörda dig för att du har They ett ben. stoned you. De stenade ju They dig. tortured you. De torterade dig. That's the reason you had to sell your little 10-year-old body day after day after day. You're not going back Och det är ju there. därför som du sålde din kropp, 10-åriga kropp, dag efter dag efter dag. Nej, du ska inte gå tillbaka dit. I'm here to confess to you Jag är här nu för att bekänna någonting för er. that I need more love. Att jag behöver mer I kärlek. have to have more love. Jag måste få mer. So there she was, Så där var hon nu, tjejen. Holly, just staring at me, Och hon bara tittade på mig. just staring at me. Bara tittade och tittade. And she said, Och så sa hon, I'm going home. jag tänker gå hem. Wow. Och jag sa, wow. I don't get you. Jag fattar inte det här. Jag I fattar don't inte get you at all. dig. I Jag don't förstår get mig you. inte på dig. I'm sending people with you. Jag kommer skicka människor som kommer med She dig. went home. Så hon åkte hem igen. She went home and she loved Så hon gick hem till sitt gamla hem och hon älskade grandmother. sin häxdoktor till mormor. Spit on her. Som spottade på henne. Who cursed her. Som förbannade henne. Who amped up the black magic. Och som liksom samlade svart magi Who mot told henne. her she was hated, Som sa till henne att hon var hatad ugly, och ful, worthless. värdelös. And my little girl Och min lilla flicka, stared hatred hon stirrade rakt in i det här hatet. right back in the eye. Rakt i ögat tittade hon det här hatet. Said, I love you. Och sa, jag älskar I dig. bless Jag you. välsignar dig. I honor Jag you. hedrar dig. I love you. Jag älskar dig. Because he first loved För me. han älskade mig först. And I forgive you. Och jag förlåter dig. And she stared at her brothers. Och så såg hon på sina bröder. The two that threw the stones. De här två som kastade stenarna på henne. Threw the stones to murder her in the field. Som kastade stenarna på henne för att mörda henne på ett fält. Such love. Sån kärlek. She no longer had an orphan spirit. Hon levde inte längre i en känsla av att vara She no föräldralös. longer saw her body as less than. Och hon såg inte längre sin kropp som mindre värd. She no longer gave God excuses of why. Hon gav inte längre ursäkter till Gud. Why she couldn't be used. Why she didn't belong to him. Why?
why. Varför hon inte kunde bli använd, varför hon inte tillhörde honom, varför. And instead she became a shining one. Och hon blev verkligen en som lyste. Are you in need of love? Behöver du Are kärlek? you in need of a fresh baptism of fire? Behöver du bli döpt på nytt i Guds eld? Do you have enough? Har du tillräckligt? Do you have enough? Har du tillräckligt? Is there anyone in this place that wants to be an abolitionist? Finns det någon här inne som vill vara en som befriar slavar? He wants to take you and set you free like Elena. Han vill ta dig och sätta dig fri, precis som han gjorde med den här tjejen, Helena. Her life was very, very short. Hennes liv var väldigt, väldigt kort. She's dancing on 2 legs now. Nu dansar hon på 2 ben. She's dancing on 2 legs now. Nu dansar hon på 2 ben. Face to face with Jesus. Ansikte mot ansikte med Heart Jesus. to heart with her daddy Abba. Och hjärta mot hjärta med sin pappa She's Gud. dancing in the place of glory. Hon dansar i härligheten. But before she went home, Men innan hon gick hem she loved one brother to Jesus. så älskade hon en bror till Jesus, en av sina bröder. And then she loved another brother to Och Jesus. sen älskade hon ännu en bror till Jesus. And then she stood in a wedding dress and was married. Och sen stod hon i en bröllopsklänning och blev gift. Do you know who you are? Vet du vem du Do är? you know who you are? Vet du vem du är? Do you need more love? Behöver du mer kärlek? She taught me love. Hon lärde mig She kärlek. taught me radical love. Hon lärde mig vad radikal kärlek är. And when she looked me in the Och när eyes, hon såg mig i ögonen she told me och sa till mig that she didn't care if she lived or died, att hon inte brydde sig om ifall hon levde eller dog, that she would give her life utan att hon ville ge sitt liv for the one who gave his till den som gav sitt liv för henne, to set her free. för att sätta henne fri.